Ja, idag är vi på Daxen, så ute och provskjuter, eller jag hjälper en kompis som har skadat sig. Det är ju opererad, han kan inte skjuta med sig bössor, men så skjuta in där en R8 Success Blaser med en Swarovski Z6, första generationen, 1-6x24, och en ljuddämpare, en Triton 42. Så vi ser om det är någon. Något att skjuta med det här, en 308. Ja, då ska vi prova. Ja, då ska vi se om bössan duger någonting till. Som det står på mössan här, jägare jagar med drever, men det visste ni väl.